Jag kommer prata om genetik och demenssjukdomar. Och vi kan börja med att gå igenom lite fakta. Här och nu så finns ungefär 31 miljoner människor världen över med Alzheimers sjukdom. I Sverige är det ungefär 150 000 personer som har en demenssjukdom. Majoriteten har just Alzheimer. Om vi tittar på alla som är över 65 år gamla så är det ungefär 8% som har en demenssjukdom. Varje år insjuknar 25 000 personer. Vi förväntar oss att de här siffrorna fördubblas år 2050. Så då har vi 300 personer i Sverige med en demenssjukdom. Det här kostar samhället mer än vad cancer, hjärt-kärlsjukdomar och stroke kostar tillsammans. Och det är ett oerhört lidande. Och vi saknar behandling. Vad är det då som händer i hjärnan på patienter med demenssjukdomar? Och det kan vi se om vi undersöker hjärnvävnaden på avlidna personer som har haft demenssjukdom. Och den här bilden illustrerar i olika rader de proteiner som finns ansamlade i hjärnvävnaden i form av felveckade proteiner. Man kan säga att vid olika sjukdomar i hjärnan som ger symptom i form av demenssjukdom så finns det olika typer av proteiner. Och det går inte att på utsidan av patienten avgöra vilka proteiner som finns där inne i hjärnan. Högst upp så ser vi förändringar av Alzheimer-typen med den här typiska Alzheimer-placken. Och ni ser också att vi har som en skala från vänster till höger över tid. Så i början så är det måttlig inlagring av amyloid, men med tiden så blir det mer och mer omfattande. Den andra raden är ett protein som heter tau som finns inuti nervcellerna och som också finns hos Alzheimer-patienter tillsammans med amyloid. Även här ser vi en tidsmässig ansamling där det blir mer och mer omfattande inuti hjärnan. Och på tredje raden så ser vi proteinet alfa-synuklein som vi ser vid Parkinsons sjukdom och vid en demenssjukdom som kallas Lewy-kroppsdemens. Och slutligen längst ner så har vi ett protein som heter TDP43. Och det upptäcktes så sent som 2006. Just för att man forskade på avlidna personers hjärnor så kunde man isolera fram det här proteinet. Och det visar sig finnas hos alla patienter med ALS, men då finns det i nervcellerna i ryggmärgen. Och hos majoriteten av personer av en demenssjukdom som heter frontallobsdemens. Och som ni ser så är det som en tidsaxel från vänster till höger. Och inledningsvis när de här processerna börjar och proteinerna ansamlas, då ger det inga symptom. Men med tiden och mot slutet av den här skalan, då är nervcellerna så skadade och har förtvinat så att då ger de symptom. Och det är först då, alltså på sista tredje hjärnmodellen här, som vi kan ställa diagnos. Så vi har ett jättefönster på 10-20 år där vi skulle kunna diagnostisera den här sjukdomsprocessen och förhoppningsvis behandla. Men vi kan alltså inte idag mäta de här proteinerna i vare sig blodprov eller på annat sätt, förutom vid Alzheimers sjukdom där vi har ett ryggvätskeprov där vi kan mäta amyloid och tau och få stöd för diagnosen Alzheimer. Det finns också nu en PET-kameraundersökning som gör att man kan avbilda amyloid i hjärnan. Men det är inte tillräckligt. Vi behöver utveckla fler markörer som vi kan mäta i blod eller ryggvätska visst, men så lite invasivt som möjligt för att säga vad det är för proteiner som finns i hjärnan. Så innan vi utvecklar sådana metoder så är fortfarande en obduktion det enda sättet att fastställa diagnosen. Det vill säga att man undersöker hjärnvävnad i mikroskop och ser vilka proteiner som finns i hjärnan. Och tyvärr så har antalet obduktioner minskat. Så på Karolinska institutet och universitetssjukhuset så finns det nu ett forskningsprojekt där vi i samarbete med patologen kan tillvarata vävnad både för klinisk diagnostik och forskning. Hur är det då med ärftligheten? Ja, Alzheimers sjukdom, den allra vanligaste formen av demenssjukdom, är till största delen en komplex genetisk sjukdom. Det vill säga det har med arv och miljö att göra. Så den här stora grå pajen här, det är de personer som är över 65 när de insjuknar. Här känner vi till att riskfaktorer som hög ålder och andra sjuka släktingar, men också andra hjärt-kärlriskfaktorer ökar risken. Och det innebär också att vi faktiskt kan påverka den här risken. Och den gen som är kopplad till den här vanliga formen av Alzheimer heter ApoE. Har man en eller två kopior av den riskgen som heter epsilon 4,
så kan man säga att då har man ännu större nytta av att göra livsstilsförändringar som ökad fysisk aktivitet, mental stimulans, socialt umgänge. Men vi har en annan grupp, och det är hälften av de 10% som insjuknar före 65 har en ärftlighet som är starkare. Och en ännu mindre del av de här 5% som då återstår har en dominant nedärvning när man ser att sjukdomen går från generation till generation, och de som insjuknar är yngre än ofta 60-50 år gamla. Och i en ännu lite mindre grupp har vi kunnat identifiera den genetiska orsaken. Så mindre än 1% av alla Alzheimer är direkt ärftlig med en mutation i någon av de tre generna som heter APP, presenilin 1, presenilin 2. Och i Sverige så känner vi till ett tiotal familjer. Det finns en annan demenssjukdom. Det är den näst vanligaste demenssjukdomen som debuterar före 65. Det är frontotemporallobsdemens, som inte har de här typiska närminnesstörningarna när man insjuknar, utan det är istället beteendeförändringar, apati eller konstigt socialt beteende. Man beter sig inte som man riktigt ska. Eller så har man afasi, det vill säga svårigheter antingen att uttrycka tal eller att förstå innebörden av språk. Så det är en väldigt heterogen sjukdom. Men i den här gruppen ser vi att den här grå pajen är lite mindre. Så att det är ungefär 50% som har den här komplexa arv- och miljökomponenten. Men här känner vi faktiskt inte till några livsstilsfaktorer som kan påverkas i form av att skydda eller öka risken. Däremot så ser vi den stora blå pajbiten som är ungefär 40%, där vi menar att det faktiskt är en väldigt stark genetisk orsak. Och då känner vi till idag en hel rad gener, och här har jag listat de allra vanligaste. C9ORF72, progranulin, MAPT och TBK1. Och i Sverige känner vi till över 60 familjer. Och då ska ni veta att den här patientgruppen är så ovanlig. Frontallobsdemens kanske är max 10% av alla med demenssjukdom. Så i den här lilla gruppen så är det en genetisk sjukdom. Hur ser då de här generna ut? Vi kan börja med att titta på en karta över alla våra kromosomer. Alla vi har 46 kromosomer. Och det här är en bild på en kvinnas kromosomer, för vi ser längst ner till höger på den här karyotypen 2X. Det är ganska stora kromosomer. En man hade haft 1X och 1Y. Och i rött här så har jag visat... Ja, det dundrar visst. Ja, det här är striptease. På sitt eget lilla sätt. Vad som skulle vara tjusig. Dinglande juveler ska man inte ha. Alzheimer-generna är utritade i rött, och då ser ni högst upp till vänster, där är det kromosompar 1. Där har vi alla två stycken gener, presenilin 2. Så alla människor har de här generna. Och sen har vi presenilin 1 lite längre ner och APP på kromosom 21. Och i blått har jag ritat ut generna som kan orsaka ärftlig frontallobsdemens. Och alla människor har som sagt de här, men är det då så att man har en ärftlig form av Alzheimer eller frontallobsdemens, så har man en frisk gen och en muterad gen. Som den här pedigrin som jag ritat här, det här paret, så är det en fyrkantig figur som är svartmålad. Och det betyder att den här personen är sjuk. Han har en blå kromosom som är frisk och en rosa som visar att det finns en mutation. Och mamman här har två blå friska kromosomer, och när de skaffar barn så ska pappan antingen ge den ena eller den andra kromosomen, vilket innebär att det är en 50% risk för barnen att ärva mutationen. Det här kallas dominant nedärvning. Hur funkar då de här mutationerna? Ja, vi har lärt oss jättemycket om Alzheimers sjukdom genom de naturligt förekommande mutationerna i APP och presenilin 1. Och som ni ser här längst upp till vänster så har jag skrivit APP. Det är ett långt protein som klyvs två gånger med två saxar och bildar en liten kort peptid som heter beta-amyloid. Och det här är lite kletigt och smetigt, så de hittar varandra och klumpar ihop sig och bildar plack. Mutationerna som orsakar ärftlig Alzheimer och har mutationer i genen APP gör så att fler såna här amyloidpeptider bildas. För mutationerna sitter i proteinet så att det är lättare för de här saxarna att klippa. Personer med Down syndrom, de har tre kromosom 21. APP sitter på kromosom 21, så att alla personer med Down syndrom har också en ökad produktion av amyloid beta och utvecklar också Alzheimer sjukdom vid ungefär 40 års ålder.
Mutationer i presenilin 1 och 2, de orsakar också mer beta-amyloid genom att de faktiskt är själva saxen som klipper ut beta-amyloidet i den andra klyvningen. Hur är det då med frontallobsdemens? Ja, om Alzheimer då har amyloid och tau i hjärnan alltid, så är det vid frontallobsdemens mycket mer komplicerat. Och här har vi sett att förutom att symptomen är väldigt varierande, så är också patologin i hjärnan väldigt varierande. Och det finns ungefär tre huvudgrupper av proteiner, TDP43, tau eller FUS. Vad vi har sett genom neuropatologiska undersökningar och genetiska studier, det är att det finns en stark koppling mellan ALS och frontallobsdemens. Det visste vi redan. Vi vet att ungefär 15% av patienter med frontallobsdemens utvecklar ALS. Och på motsvarande sätt så utvecklar patienter med ALS kognitiva symptom av formen frontallobsdemens. Och nu har vi då i genetiska studier som sagt kunnat se att gener som är muterade kan leda till antingen frontallobsdemens eller ALS i samma familj. Och de här överlappande kliniska symptomen, neuropatologi och genetik, är typiskt då för ALS och frontallobsdemens. Och den vanligaste orsaken är en gen som heter C9ORF72. Och den är extra vanlig i, jag har skrivit Skandinavien, men det är egentligen Sverige och Finland. Och det gjorde vi en undersökning, vi tog blodprover från personer i Stockholm. Oj, ska vi se vad som händer där. Det är själva datat där borta, men jag kan berätta att när vi gjorde den här undersökningen, det är väldigt konstigt, så hade vi prover från 132 personer från Stockholm med frontallobsdemens. Och så analyserade vi genen för C9ORF72 och vi hittade mutationer hos 35 personer. Så 26% av patienter med frontallobsdemens hade just den mutationen. Då gick vi till arkiven och tittade på postmortemvävnad, för då finns det en antikropp man kan använda på hjärnvävnad för att detektera de typiska patologiska förändringar som finns vid just den här mutationen. Och då såg vi att 25% av de fall vi undersökte hade mutationen. Vilket innebär att patienter med frontallobsdemens har en väldigt hög risk, kanske uppåt 20-25%, att ha just specifikt den här mutationen i C9ORF72. Och vad gör då den här genen? Ja, det vet vi inte. Men normalt så har vi en fin, snygg blå gen här. Så finns det ett litet parti i början av den här genen där vi alla har lite olika antal utav 4G och 2C. Det är de nukleotider som finns där. De flesta har 2 kopior eller 5 kopior eller 8. Då får vi ett normalt RNA och ett normalt protein. Men har man en mutation, då har man istället för att ha 2, 5 eller 8 kopior så har man flera hundra kopior av den här lilla sträckan. Då får vi ett muterat RNA som kletar ihop sig och är skadligt för cellen. Och det här RNA kodar för ett felaktigt främmande protein som vi kallar dipeptider som ansamlas i nervcellerna och är skadligt för cellen. Och dessutom så gör det här muterade delen av DNA att den här genen inte, om den skulle komma till uttryck, bildas för lite utav det. De behandlingsutvecklingar som sker kring den här mutationen just nu är en sorts genterapi. Det heter antisensbehandling som går ut på att man helt enkelt stoppar den här genen från att komma till uttryck. Så då slipper man få de felaktiga RNA-produkterna och de felaktiga proteinerna. Så man stänger ner hela den skadliga genen. Det ska börja eller har precis börjat studier på ALS-patienter och man förväntar sig att resultaten kommer 2022. En annan gen vid frontallobsdemens är progranulin som leder till, som vi ser på den här grafen här, ni ser knappt det, men det är tre områden med små prickar. Och de prickarna som är längst till vänster, de är ganska långt ner. Och det är patienter med progranulinmutation. De har alltså väldigt låga nivåer av det här proteinet. Medan kontroller har högre nivåer. Och det här är då det som orsakar sjukdomen. Vi vet inte exakt hur, men vi har en markör. Och så har vi hittat en annan gen som kan reglera progranulinnivåer just när man har mutationen. Och behandlingsutvecklingen här, det är att ersätta progranulinet som saknas, att minska den inflammation vi ser orsakade mutationen och att öka lysosomernas funktion. Så genom att veta vilken mutation vi har, titta på mekanismer, så hittar vi nya behandlingsmodeller. Men det finns fler gener att upptäcka.
Över hälften av familjer med ärftlig Alzheimer och frontallobsdemens har inte mutationer i just de här generna. Vi har inte hittat vilka gener det är. Och det här kan vi göra genom helgenomanalysen när man läser av hela arvsmassan. Så vi får information om andra sjukdomsmekanismer. Synnerhet väldigt viktigt för Alzheimer. Ni har hört om alla vaccinationsstudier som har haft stänga ner på grund av ingen effekt. Vi behöver hitta nya gener som kan ge Alzheimer. Då har vi nya targets. Och ett sätt är att vi samlar in blodprover, vi tar fram DNA, så gör vi den här DNA-sekvenseringen. Vi har massor med data som vi kör in i en dator och gör bioinformatiska analyser. Och så kommer ut kandidatgener, väldigt många. Så då behöver vi ha fler DNA-prover för att se vilka är de starkaste kandidaterna. Sen kan vi ta ytterligare prover på personerna som har de här mutationerna och mäta olika proteiner i blodet, i ryggvätska. På det där sättet och få biomarkörer. Och sen så kan vi använda hjärnvävnad och titta på hur de här proteinerna uttrycks där mutationen sitter. Och så kan vi ta hudceller som sagt och omvandla till celler, eller, ja, nervceller eller andra typer av celler för att förstå den biologiska funktionen för mutationerna. Om vi nu går tillbaka till de ärftliga familjerna där vi känner till orsaken. Så det här är ett exempel på en väldigt stor familj med ärftlig frontallobsdemens. Och vi börjar den äldsta generationen är allra högst upp och sen är det då generation efter generation. Och vi ser att ungefär hälften av barnen i varje generation har en ifylld symbol som täcker på att de är sjuka. Och det är för att det är 50% risk att bära på mutationen och bli sjuk. Och om man tittar på de nedre generationerna här så har vi 27 personer med 50% risk. Bland dem så är det alltså hälften av personerna med mutation och hälften saknar mutation. Och de här mutationsbärarna de kan ge oss väldigt värdefull information om de här allra första processerna som startar 10-20 år innan man får symptom. Och man kan tänka sig att man gör en baslinjeundersökning som sagt 20 år innan förväntat insjuknande. Så följer man de här personerna med upprepade undersökningar. Då kan vi fånga de här allra första patologiska processerna, om det så är en biomarkör i ryggvätskan eller om det är atrofi på magnetkameran eller om det är något annat, till exempel ett kognitivt test som är väldigt känsligt för någon störning. Och det här gör vi med ett standardiserat besöksprotokoll så personer kommer och vi tar blod, vi tar ryggvätska, vi tar hudbiopsi, vi gör kognitiva tester, läkarundersökning, magnetkamera, EEG. Så de personer som deltar i våra kliniska forskningsprojekt, de håller på i 2 dagar och bor på hotell över natten för att hinna med allting. Vi är med i ett stort internationellt samarbete kring frontallobsdemens som heter GENFI. Här är vi forskare i hela Europa och i Kanada som tillsammans följer familjer med frontallobsdemens av den ärftliga sorten. I Sverige har vi hittills träffat 44 personer som hör till de här familjerna. De har gjort 113 besök sedan 2012 och då har vi bland annat gjort kognitiva tester då. Vi har gjort magnetkamera, vi har tagit in blodprover, ryggvätskeprover och hudbiopsier. I den här globala eller internationella samarbetet så har vi träffat över 1200 personer och de har gjort mer än 1700 besök. Och det är världens största studie på frontallobsdemens. Syftet är att hitta de här biomarkörerna för tidig diagnostik. Hitta andra biomarkörer för att mäta en behandlingseffekt när vi hittar läkemedel som vi kan använda. För som det är nu saknas det biomarkörer helt för den här sjukdomen. I Sverige har vi också ett nystartat Swedish FTD-initiativ med syfte att möjliggöra slagkraftig forskning vid frontallobsdemens och att nå ut med den här kunskapen till familjer och patienter. Och det här är ett samarbete mellan Karolinska institutet, KTH och SciLife Lab och vi är finansierade via Schörlings stiftelse. Ett exempel på ett sånt här projekt som vi gör i Swedish FTD-initiativ tillsammans med professor Peter Nilsson på SciLife Lab är att nu när vi har de här proverna från personer med ärftlig frontallobsdemens så kan vi analysera massor med olika proteiner med den teknik som de har utvecklat. Här är ett exempel med 3 axlar faktiskt som visar nivåerna av 3 olika proteiner som vi har fiskat fram genom att analysera ryggvätska på personer med mutation. Som är sjuka och här i den här bilden som är lite svårtolkad kan vi se de lila och vita prickarna som är personer som har utvecklat sjukdom. De grupperar tillsammans medan de är blå-orangea prickarna som är personer som är friska.
separerar. Så de har olika nivåer av de här tre proteinerna. Och det kan man se lite enklare på den här bilden. Att de sjuka har ett proteinprofilmönster som liknar varandra mer än det proteinmönster vi ser hos de friska. Och det här är otroligt viktigt för oss att just kunna hitta de här processerna som leder till att nervceller dör och ger demenssjukdom. I samband med våra kliniska studier så har vi också gjort några ovanliga upptäckter. Inom genetiken finns ett fenomen som heter nedsatt penetrans. Och vad det är, ja, kan man säga, ett naturligt skydd mot en sån här stark mutation. För det finns personer som kan bära på mutationen. De borde ha blivit sjuka för länge sedan, men av någon märklig anledning så går de genom livet och dör och är helt friska. Vi vet inte vad det beror på, men vi kan anta att det finns endogena skyddsfaktorer hos de här personerna. Till exempel andra gener som kompenserar för den här starka, dominanta, deterministiska mutationen som borde ha lett till sjukdom. Och vi har gjort två upptäckter. En är i en familj med ärftlig Alzheimer. Här har vi den övre generationen, en pappa som är sjuk med mutation, den där rosa stjärnan. Och sen har vi två bröder längre ner. Den till vänster har en ifylld symbol. Det var den ena brorsan, han insjuknade, fick diagnos vid 56. Den högra brorsan har en rosa symbol, för han har mutationen. Han valde att ta reda på om han var anlagsbärare och fick beskedet. Men han utvecklade aldrig symptom. Han är fortfarande frisk, han är över 65 år gammal. Båda bröder har mutationen. Och nu undrar vi, vad är det som skyddar den friska brodern från att utveckla Alzheimer när han har en mutation? Vi har ett annat exempel i en annan familj, ärftlig frontallobsdemens, där sonen insjuknar 65 år gammal, har en mutation i progranulin och då lever hans mamma. Så då tänker vi att vi tar ett prov för att se om det är hon eller pappan som har gett mutationen, för den är alltid nedärvd. Och då till allas överraskning visar det sig att hon har mutationen. Hon avlider, 96 år gammal, helt kognitivt frisk. Och när vi undersöker hjärnan så saknar hon helt de här patologiska proteinerna i hjärnan. Så här har vi två exempel där vi bara genom att vi gör klinisk forskning och genetik kan göra de här upptäckterna som förhoppningsvis kan göra att vi kan avslöja skyddsmekanismer som finns inom oss som vi skulle kunna utveckla vidare för som behandling. Och vad gör vi då? Jo, vi har bland annat tagit hudbiopsier från de här personerna. Och hudceller kan då omvandlas eller odlas upp och då kallas de fibroblaster. Och sen kan de omprogrammeras till stamceller. Stamceller är fantastiskt flexibla, för de kan bli vad som helst beroende på vad man tillsätter för ämnen, tillväxtfaktorer. Så i det här fallet då på A så kan man tillsätta faktorer som gör cellerna, stamcellerna att utvecklas till mikroglia. Och det kan man säga, det är hjärnans immunceller. Och då kan vi se om det är en överaktivitet eller en underaktivitet, eller vad det nu är för någonting, i de här mikroglia. På personer som har mutation och blir sjuk, jämfört med personer som har mutation och inte har blivit sjuk. Vi kan omvandla stamcellerna i B till nervceller och på motsvarande sätt göra samma jämförelser. Längst ner D så kan vi också från frusen hjärnvävnad isolera enskilda cellkärnor. Och nu är det så fantastiska tekniker som finns tillgängliga för oss forskare. Där vi alltså på en enda cell kan titta på både alla gener som uttrycks i den cellen. Eller i det här fallet till och med cellkärnan. Och sen så kan vi också med antikroppar fånga upp enstaka proteiner. Och det gör vi bland annat med en teknik här som inte riktigt är färdigutvecklad, men vi håller på. Och då kan vi samtidigt se då vilka gener är uttryckta och vilka proteiner är det som den här cellkärnan kan ge upphov till hos personer som har mutation och blir sjuk. Och vilka finns hos den person som har mutationen men inte blivit sjuk. Då kan vi hitta skillnader där. Sammanfattningsvis, genetiska studier avslöjar de underliggande mekanismerna och ger ledtrådar om ny behandling. Genetisk klassificering av demenssjukdomar ger förutsättning för individanpassad behandling, personalized medicine som det heter. En neuropatologisk undersökning krävs för att fastställa diagnosen. Alzheimers sjukdom är sällan ärftlig. Frontallobsdemens är ofta ärftlig och genetisk utredning bör erbjudas. Har ni några frågor om ärftligheten så finns en mottagning för ärftliga demenssjukdomar på Karolinska. Och med det vill jag särskilt tacka alla medverkande familjer och patienter,
min fantastiska grupp som är porträtterad här, och andra samarbetspartner och våra finansiärer. Tack så mycket. Tackar, tackar. Efter lunch blir det prov på det här. Då ska vi gå igenom allting. Särskilt andra bilden där. Ja, ja precis. Den är extra viktig. De här små förkortningarna, de hoppar jag över faktiskt. Men du gör det ändå så att jag fattar. Ja, vad bra. Och det finns hoppingivande. Dels ser jag mycket filmer där man pratar om mutationer också positivt. Ja. Och här var de ju också positiva. Men det som är intressant, alltså, att titta 10 och 20 år tillbaka innan det utvecklas. Ja, det måste ju vara alltså, Eldorado, det är det man vill. Ja. Och det är det som är det svåra samtidigt. Precis. Men det är det ni håller på med. Men hur många år hade ni hållit på med de här studierna nu, pan-europeiska med Kanada? Ja, 2012 började vi. Och, och egentligen ser man det inte förrän... Alltså de här personerna som inkluderas i studien, det är huvudsakligen personer som fortfarande är friska. Så under en period så utvecklar de sjukdom. Men en del personer har varit precis på gränsen när man inkluderades. Så att en del var sjuka. Men de flesta personer är som sagt friska, och de vet inte, och vi vet inte heller, vem som har mutation. Så forskning ska gå, liksom, man ska vara blind, annars kan man ju övertolka och tro liksom saker som inte, man hittar på helt enkelt. Man fuskar, och det vill vi inte. Så att både deltagarna och vi som är med och leder projektet, vi är blinda till om personerna har mutation eller inte. Utan allt sker på kodade prover, så analyserna görs liksom på gruppnivå och sen på kodade data. Mm. Och då ser vi skillnader långt innan. Vi vet ju inte ens, en del vet vi inte om när de blir sjuka, för de är ju fortfarande friska så att säga. Mm. Men vi kan separera både atrofi till exempel i hjärnan, och vi kan se på biomarkörer. Det finns ett ämne som heter neurofilament som är förhöjt först när man övergår till att vara symptomatisk. Men vad vi vill, det är ju att hitta markörer så tidigt så att man vet att okej, den här markören signalerar att du kommer bli sjuk om 2 år. Mm. Det är ju ingen vits att veta, för då kan vi testa med gentest. Mm. Då kan vi veta att du har mutationen, du kommer bli sjuk, men vi vet inte när. Mm. Vi vill ha markörer som liksom kan säga när, för då kan man ju gå in med behandling och se också att vi faktiskt har en effekt av behandlingen. Just det. Mm. Och sen gäller det ju att hitta de här, alltså vad gör att vissa är mutanter, helt enkelt. Och det händer hela tiden i vår arvsmassa. Cancer är en genetisk sjukdom, men oftast inte ärftlig. Vi har mutationer i våra celler precis hela tiden. När celler delar sig, vi har fullt av dem, men vi får inga symptom. För de sitter liksom inte på kritiska ställen, eller det är bara någon enstaka cell här eller där. Mm. Och vid cancer så sitter det ju en gen som är kritisk för en celldelning, och då får man cancer. Mm. Men oftast så... Och de här mutationerna som är ärftliga, de har ju hänt så att säga, i antingen äggceller eller spermiceller för att de ska kunna vara överförbara till nästa generation. Men de händer där så sällan, så att när vi hittar det här, då vet vi att det har hänt för länge sedan. Och den här C9RF72. Ja, den blir lite orolig över. I Sverige och Finland. Ja, och då säger man så här, man vet inte, men det är ju alltid roligt att säga att det kommer från vikingarna. Eller hur? Och det är nämligen så att vi ser en ökad liksom, frekvens av just den här mutationen i Skandinavien och Finland. Och så är det färre liksom, man går västerut i västvärlden, och nästan ingenting alls när vi går bort till Kina och Asien. Mm-hmm. Och jag vet inte, vikingarna kommer väl inte till Asien helt enkelt. Det är därför. Det är det man tror. Men det var många danskar som var vikingar. Men, och de var i Asien. Var de det? Nej. Det kan de inte ha varit, eftersom de inte har C9-mutationer. Ja, då är det frågan vad vikingarna höll på med som blev så här. Ja. Ja, de har hållit på med biomedicinsk forskning hela tiden. Ja, de experimenterar lite. Ja, ja, precis. Kan vara så. Avslutningsvis, eftersom det här är långtgående och det är små myrsteg hela tiden och sånt. Ja. Vad var den senaste kicken du fick av forskningen? Dels den svenska, men kanske internationellt också. Vad var det så att, ni har sett den grejen? Alltså, jag tycker hela tiden att det är kickar. Men, och det här är så länge sedan, så man borde inte ha någon kick av det. Men de här upptäckterna, som till exempel 2006. Om vi börjar med Alzheimer. Alzheimer var 1906 när han beskrev en kvinna med en viss symptomatologi. Sen så började man titta på hjärnor och såg liksom ett klassiskt mönster vid Alzheimer. Sen var det först liksom på 80-talet man sekvensade amyloid.
Och sen så glömde man bort det här med neuropatologi och titta på hjärnor på patienter efter döden. Men 2006 när man upptäckte det här proteinet TDP43, då visade det sig att det är liksom bland det vanligaste man kan ha i hjärnan vid de här sjukdomarna. Så det finns fortfarande hopp om att vi kommer hitta massor. Så att vi har liksom bara börjat. Det är löjligt. Vi förväntar oss att ha behandling när vi liksom inte knappt har börjat. Mm. Vi kommer göra massor med nya upptäckter. Hjärnan är universum, ja. Fortfarande. Ja, så är det. Ja, tack så mycket. Tack. Återigen en stor applåd, Caroline. Tack. Och en liten gave. Ja, tackar. Tackar.